jag låter hästarna redan från tidig ålder använda medellinjen. Så att det blir vilken linje som helst och inte blir någon stressgrej där man bara använder den för att träna program. Och då är jag alltid väldigt noga med att redan, jag brukar säga till de små barnen att tänk er att ni har en lampa i bröstbenet som lyser rakt fram. Och varje gång du ska upp i en sväng eller byta, på något vis vända av, ska du lysa vägen genom hästens öron och få med den runt. Det innebär att ska jag svänga vänster så roterar jag mitt överliv första grejen jag gör innan jag sen tar med hästens bakdel. Och det är ju självklart avgörande om jag kommer upp på medellinjen genom att dra innertyg. Då har jag oftast tappat hästen på yttersidan eller jag har fått hästen att sluta bjuda eller stört den på något annat sätt.